Hej Thomas. Hej Mattias. Ja, ibland händer det att det är fel på de här betalutrustningen, apparaterna. Och hur gör vi då? Då får vi ut en sån här apparat som kallas och heter BKU. Mm. Den fungerar exakt likadant som accessmaskinen. Ja, precis. Och fungerar inte accessmaskinen så kommer ni att få ut den här maskinen. Mm. Och ni håller den här sidan mot kunden. Ja. Och då kommer ni att se denna sida. Och den kommer att visa giltig biljett eller ogiltig biljett. Mm. Så kunden håller sitt kort då mot baksidan på apparaten. Det stämmer bra. Ja. Men om den här kunden då har en mobilbiljett istället, vad gör man då? Då gör vi så här, då har vi en knapp på sidan som vi trycker på. Ja, just det. Och då kan man skanna sin... Då kan man skanna mobilbiljetten på baksidan. Mm. Och sen? Sen släcker vi den. Ja. Och då kan vi använda de vanliga accesskorten på denna sida. Ja. Då ser vi här om det är giltigt eller ogiltigt. Ja. Om vi nu säger att det bara är den här lilla enheten som inte fungerar, hur gör vi då? Då behöver vi inte använda BKU:n, utan då kan vi hänvisa kunden till den stora som då heter TP. Ja. Då lägger vi på precis som vanligt. Precis. Just. Och sen har vi då, om den här skärmen skulle slockna, mm, då är ett lätt tryck uppe i ena hörnet. Så lätt. Ja. Vad skulle hända om man håller kvar den knappen intryckt? Då kan apparaten BKU:n slockna helt och hållet och då kan vi inte fortsätta blippa. Nej. Så ett snabbt tryck, släck, tänd. Mm. Ja, men det var ju lätt. Ja, och när föraren då har kört klart, vad händer då? Då har han sin BKU med sig upp där han kvitterar ut den hos trafikledningen. Ja. Och då kommer trafikledningen att ta emot apparaten. Och där kommer trafikledningen då att... Och kollar hur mycket blippar som finns. Och registrerar den på den här lappen. Och skriver in också att föraren har lämnat tillbaka. Jättebra. Mm, tack. Tack så mycket.